Något som är lite kul med många av de offentliga konstverken i Västerås är att det finns en hel del smidesverk. Och en av de konstnärer som har gjort många konstnärliga gestaltningar är Birger Halling, som också var härifrån. Och bland annat så har han gjort de här räckorna. Vi befinner oss på Prästbron. De här räckorna i smides där han också har då gjort olika figurer, olika män och kvinnor som finns längs med hela räcket. Birger Halling har också gjort smide i stadshuset, han har gjort på olika skolor och han har också gjort en väldigt stor, ett stort muralverk inne på stadsbibliotekets huvudbyggnad. I Västerås finns massa olika offentliga konstverk och man kan själv hitta en hel del om man går in på Västerås konstmuseums hemsida och söker på konstpromenader och webbkarta. Tack för idag!